Varmt välkomna ska ni vara. Jag heter då Johan Brutenvinge och kommer vara kommentator för den här matchen. Med mig i studion så har jag Conny Konradsson, vår expertkommentator. Yeah. Och det vi ska titta på här och få se alldeles strax är alltså finalen i IGN, Sveriges öppna mästerskap i Hearthstone. Och Conny, vi har två väldigt olika och väldigt intressanta individer i finalen. Kan du berätta lite mer där? Ja, till att börja med så har vi ju då Marcus Nilsson, nykomlingen. Oerhörd prestation att han är här idag. Började spela Hearthstone tidigare idag. Han går då upp mot Pontus Nilsson, veteranen. Ska bli mycket spännande att se vad detta kan generera. Jag tror Marcus kan bidra med mycket nya spännande spelstilar som vi kanske inte har sett tidigare. Och Pontus då med sin erfarenhet. Mycket spännande, mycket spännande. Mm. Verkligen. Ja, nej, precis. Och vad kan vi förvänta oss av den här matchen då? Det kommer bli oerhört spännande. Som sagt, nya spelstilar mot den här erfarna spelaren. Det kommer bli spännande. Där tror jag tyvärr vi får avbryta det, för nu hör jag här i lurarna att matchen håller på att starta, så vi hoppar in direkt.